Välkomna hit allihopa. Det här är alltså min examenskonsert från Musikhögskolan, ifall har undgått någon. Vi började med en låt som jag kallar Torbjörn, efter min ambitiösa handledare. Han är också pianist, precis som Anton Dromberg som spelade melodin här. Nu ska vi spela det femte hjulet. Det femte skjulet. Det blir bara låtar som jag har skrivit själv idag. Jag brukar själv bli så irriterad när jag går på konsert och folk bara spelar låtar som de har spelat själv. Så det här är min hämnd. Thank you.
Den låten kallar jag Softly Softly. Nu ska Hampus Adami här få spela melodin på nästa, som heter Mollis. Thank you.
Den här låten heter 1-2 och här kommer Robert Nevén få spela en liten melodi I några takter mot slutet. Thank you.
Nu är det bara två personer som väntar presenterat. Den ena heter Uno Derby, spelar bas, så han får aldrig spela melodin. Den andra är jag själv och jag heter Olof Lundqvist. Jag tror inte jag presenterar mig ändå. Som extra nummer nu ska vi avsluta med Tokblues. Thank you.
Tack för att ni kom hit.